Nu filmar jag. Det är kartan. Över Mallorca. Visa på kartan vad vi är. Väldigt finger där. Ja, vi är här någonstans nu. Där. Vi är på väg till Puerto Soller. Först ska vi till, vad heter det? Först ska vi till Valdemossa. Och där ska vi stanna och fika kanske. Och se havet. Ja, havet kommer här snart. Här är Kjell Kumlin som kör bil. Och där bakom sitter Kumlin Junior. Vissa dig då. Där är Kumlin Junior. Här är Valdemossa. Nu har vi kommit till Valdemossa. Oj, några som går här. Ja, man går ju mitt på vägen liksom. Va? Och bredvid varandra pratar. Och går bredvid varandra och pratar med varandra. Ja, men vad trevligt det var. Tänk, det är så många faror här. Kan man åka så är det inte in och bromsa. Man ser bilen framför. Men de kan köra 140 liksom. Och inte gå måste gå bredvid varandra och prata. Och inte gå bakom den. Däremot är det dåligt sikt så där måste man gå bakom. Bullret så. De kommer möten. Vackert det är. Ja.